I dagens avsnitt så kommer vi besöka Anton Ewald i hans studio. Där han ska förhoppningsvis lära dig lite tips och tricks. Jag hoppas vi får lyssna på hans nya singel också, som heter Vill ha dig, som har släppts för några veckor sedan. Ja, men det ska bli kul. Men han var ju liksom en del av hela inspirationen från början. Det var ju Beggin du hade som referens. Exakt. Så det är lite av en legend. Vi kommer... En mellolegend för dig. Ja, men fan. Ja. Beggin var ju sjukt bra. Ja. Sen i slutet av programmet kommer vi presentera en vinnare i vår tävling. Där ni kunde vinna en hel dag med mig och i studion. Ska vi dra till Anton nu? Ja, vi kan. Ja. Hallå gubben! Tja! Tja! Hur är läget? Det är bra, hur är det? Det är bra, kul att se dig. Detsamma. Tja, Anton. Ja. Trevligt. Kan inte du spela upp din singel för... Ja. Jo. Ja. Gör vi. Tack för det. Ja. I'll try to hide, va? Ja. Har vi lyssnat? Ja, det är en hunkig bild. Ja, verkligen. Jag har försökt få den blicken flera gånger i spegeln. Jag kan inte göra det där. Det är alltså fotografen som... Ja, jag vet inte vad det är liksom. Photoshop. From the sun into the night, that's when we come to life. And when you look into my eyes, that's when I realize that is not too far from a break. Jag har en lära mig gitarr-app. Är det sant? Ja. Kan inte du kolla om Anton kan jag lära dig plocka ut lite ackord? Ja. Ja, vadå? På ja, på gitarr. Ja, för man kan inte sjunga ackord. Nej, det tror jag. Man tar väl toner. Men, ja. Är det samma sak? Ackord är en ton? Nej, för ett ackord är ju en samling av olika toner som skapar ett ackord. Okej. Okay. Jag vet inte vad det är liksom. Sen blir det ju riktiga ackord, men... Ja, det är som ett spel då, ja. Ah. Fan, det är ju ganska bra. Så jag är på part 3 så här. Så den nivån ligger vi på just nu. Jag vet där. Ja, men du är inte så långt kvar, man. Precis, eller hur? Då är det bara att titta och köra sen. Men kan vi inte börja lite som... Har du lust att hjälpa lite? Ja, bara odd och typ... Bara lära oss lite så här grundackord. Ja, exakt. Ja, coolt. Ja. Jag var inne i där vi köpte gitarren och skulle köpa en väska till den. Jag tänkte jag skulle ha med mig den liksom. Ja. Och så sa hon att ja, men det är bara att gå ner och ta vilken du vill där på höger sidan. Ja. Så först kom jag upp med en basväska. Och sen en till en el, någon så här, ja, en sån här spetsig. Så här. Ja. Jag tyckte det såg cool ut, men det var ju till en, det var ju poäng liksom. Ja, exakt. Kan vi plocka ut några ackordföljder som man kan... Vi kan köra bara såhär basic. Liksom. Jag lärde mig en ackordföljd, det var den första ackordföljden jag lärde mig. Det var faktiskt Knockin' on Heaven's Door med Bob Dylan. All right, vad hade vi här nu? Jag vet G först. Där hade du den. Nej. Nej. G, just pekfingret på den. Där. Långfingret där. Där. Ringfingret där. Och lillfingret under det. Ja, vad fan. Där var G. Och så tummen där, så. Här bakom? Nej, ha tummen vart du vill, ha tummen vart du vill. Titta! Ja, men, ja. Testa slå med naglarna. Håll kvar ringfingret nu. Ja. Det är jobbigt. Och sen så sätter du pekfingret där. Där. Yes. Och lyft bort lillfingret. Och sen så sätter du långfingret. Längst ner på det här bandet. Så fy. Exakt, där är det. Fett svårt det här. Okej. Okay. Så. Cool. Och nästa ackord är A-moll. Exakt, där har du ett A-moll. Kolla här. Kan du spela något, Johannes? Nej. Nej. Men du släppte ju en singel också förra veckan. Precis. Vill ha dig, ja. Som den heter. Featuring Samboy. Featuring Samboy. Ja. Det är därför jag är lite trött idag, för jag var och giggade med Samboy igår. Aha. Eller i natt i Göteborg. Just det. Kan vi inte bara föra på singeln? Alltid. Ja. Alltid. Du har skrivit text och sånt helt själv, eller? Precis. Alltså, ja. Just Vill ha dig, där har vi ju Freestyles gamla refräng, liksom. Som vi har återanvänt och gjort en ny
som en makeover på liksom. Men allt däremellan har jag varit med och skrivit. Mm. Ja. Det hjälper då. Det hjälper så. Vill ha dig i mörkret hos mig. Tiden bara stannar när vi hör i varann. Och jag lättar, jag flyger, jag svävar fram. Låter alltid ta slut. Den här låten var din debut, eller hur? Medialt precis, liksom. Precis, det var min. Det här är min första låt som jag släppte. Ja, det är så helt och hållet? Ja. Och då var du med i Mellon? Precis. Hur fan var det? Det var, alltså, jag var ju, hade ju bara dansat, jag var bakgrundsdansare liksom, sen tidigare. Jag har varit med i Mellon många gånger tidigare, men inte som artist. Är det Sveriges största musikscen, eller? Kan man säga så? Ja, ja. Det måste vara så. Måste man dansa om man är med i Mellon? Nej. Kan jag stå, för jag kan inte skit alltså. Jag är sämre på att dansa än vad jag är på att sjunga. Enklare steg. Mm. I vissa delar av koreografin. Där du kan vara med på. Ja, exakt. Step touch, alltså så enkelt nästan. Ja. Det är vad vi kallar step touch i dansvärlden. Step touch. Ja, det där går det. Kan du prova det då? Ja, men det där går det. Ja, men visa det. Det är så trångt här. Step. Touch. Step. Touch. Så att man behöver inte göra så här superavancerade grejer liksom. Man behöver inte. Mm. Hinner jag lära mig på typ ett halvår? Typ ett okej nummer tror du? Ja. Och en och sjunga har jag lite längre tid, det är från och med nu. Hur många kameror är det som jag behöver ha koll på? Hittar man inte kameran, när man letar efter den så lyser det ju rött. Ja. Och då är det enklare att hitta den liksom. Mm. Tack som fan. Tack själv. Så hörs vi snart. Det gör vi. Noga efter mig i alla fall. Bra. Kul att se dig. Detsamma. Lycka till nu. Kör hårt. Tack. Ja, tack som fan Anton. Ja, vi hörs sen. Ha det bra. Ja. Ha det bra. Tja. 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 Ja, bra det. Odd. Nu har vi varit hos Anton Ewald. Ja. Hur kändes det? Nej, men det var bra. Ja. En soft snubbe. Ja, skitsoft. Trevlig som fan. Han lärde lite gitarrakkord. Kommer du ihåg då? Ja, två kommer jag ihåg. Vi har en annan grej också. Mm. Att säga. Jag har vinnaren i min ficka. Vinnaren i Behind the Musics tävling med en hel dag med mig och i studion är Nathalie Niklasson! Grattis! Vi kommer mejla dig med information när vi kommer göra detta. Ja. Och så. Så att, men tusen tack alla ni som har varit med i tävlingen. Vi kommer köra fler tävlingar framöver. Så stay tuned. Nästa avsnitt kommer på söndag. Och då hoppas jag vara lite... Hela det avsnittet går ut på att vi spelar in låten akustiskt. Precis. Så det är behind vi kommer släppa en akustisk version av I'll Try to Hide inom några veckor. Så måndag går in i studion och spelar in den här versionen. Så kommer vi meddela på Facebook och Instagram när exakt den låten släpps. Mm. Så snart som möjligt. Ja, antar jag. Syns snart hörni. Ha det. Tja! Nu går jag. Ha det gott.